Utsätts Sverige för propagandaoperationer? Mycket tyder på det. Men vad betyder det egentligen? Och vilka är de huvudsakliga avsändarna? Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällsdebattör. Propaganda kan definieras som partisk information syftande till att stärka specifika politiska åsikter och perspektiv. Sveriges Television använder skattemedel till reklam för sin egen betydelse. Systembolaget använder marknadsföring för att stärka stödet för sitt eget statsmonopol. På vilket sätt skiljer sig detta beteende från just propaganda? Vad betyder det för ett samhälle när statsanknutna verksamheter utnyttjar sina resurser för att opinionsbilda för sin egen förträfflighet? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Gillar du mina filmer så hjälper du mig att fortsätta göra dem om du stöttar mig via något av betalningsalternativen här ute till vänster. Glöm inte heller att klicka på prenumerera-knappen om du inte redan har gjort det, och klicka även i klockan så du blir eventuellt påmind när jag släpper nya videos, vilket jag gör som ett urverk varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Idag pratar jag om politik, pengar och propaganda. Häng med! Ordet propaganda användes under 1600-talet för att beskriva utvidgandet av den katolska tron. Begreppet har sin rot i latinets agere, vilket betyder att agera, och prefixet pro, som betyder för eller stöttande. Propaganda betyder ursprungligen alltså att stötta en viss typ av agerande eller aktivitet. I modern tid har propaganda genomgått en negativ betydelseförskjutning, vilket kommit att associera ordet med otillbörlig manipulation. Även om det finns stora gradskillnader i hur kommunikation bedrivs tenderar de flesta därför att endast kalla meningsmotståndarnas kommunikation för propaganda, medan den egna kallas information och direkt eller indirekt beskrivs som utbildande eller sanningsenlig. Sveriges Television släppte häromveckan en mycket påkostad reklamfilm syftande till att upplysa det svenska folket om den egna organisationens betydelse för att sanning kommuniceras. Oaktat att uppsåtet säkerligen är uppriktigt menat är det ur ett kommunikationsperspektiv en djupt problematisk utveckling. För på vilket sätt kan det skiljas från propaganda när en statsfinansierad medieorganisation använder folkets egna pengar till att opinionsbilda för sin egen relevans? SVT:s nya reklamfilm är en påkostad produktion som tagits fram i samarbete med Åkestam Holst, en av Sveriges allra största reklambyråer. Filmen illustrerar hur ett viralt skämt kapas av ryssar som via någon typ av skrupellös hacker används för att sprida fake news. Hackerns moraliska tillkortakommanden förstärks visuellt genom att han först respektlöst slänger ner mobiltelefonen på sitt stökiga skrivbord och sedan genom att han har porr som ligger synlig i ett fönster på hans skärm. Och snart har denne mörkerman satt hela världen i brand. Tack vare en illvillig hashtag som fyrats av en självbefläckande datanörd domineras alltså omedelbart världsmedia av en helt okritisk rapportering. Och det är de illvilliga ryktena om höns som gör att den svenska kronan störtdyker. Vilket är fake news. Den internationella valutamarknaden styrs huvudsakligen av kreditbedömningar, inte av nyhetsrubriker, oavsett vad journalister må tro. Några i sammanhanget berättigade frågor är: 1. Har SVT någonsin själv försökt få något innehåll att bli viralt? 2. Inser de hur svårt det är att lyckas få internationell spridning även med en halvrolig hashtag? Och 3. Har SVT verkligen bilden av att all annan media i hela världen fullständigt saknar källkritik? Och slutligen, varför avslutar man detta segment med en korsning av mig själv och Pewdiepie? Alla inblandade är kränkta. Klippet avslutas med tydligt definierade fiendebilder. En försåtligt flinande Putin och en raljerande Donald Trump. Sweden! Payoffen skrivs ut ordagrant. Saklig journalistik har aldrig varit viktigare. Alltså, SVT har aldrig varit viktigare. Eftersom typ all annan media tydligen saknar källkritik. Filmen är sannolikt kontraproduktiv eftersom den illustrerar just den svårighet som SVT har att anpassa sin självbild
till en pluralistisk mediakultur. Först och främst väljer man att upprätta fiendebilder i karikatyrformat, där konflikten står mellan externa och illasinnade attacker på Sverigebilden å ena sidan och ett public service som står upp för sanningen å andra. Det är även i sammanhanget rimligt att ifrågasätta om denna typ av matinéskurksnarrativ bygger någon som helst trovärdighet för SVT:s varumärke. Ett generellt och väletablerat råd till kommersiella aktörer i en digital tidsålder tenderar istället att vara att fokusera på att förbättra sin produkt. Förtroende kommer som en konsekvens av produktens kvalitet, inte av att man bränner miljontals kronor på budskapet “Vi är trovärdiga”. SOM-undersökningen 2018 visar att förtroendet för public service är hastigt fallande, i synnerhet bland medborgare till höger om den politiska mitten. Detta är ett allvarligt underbetyg för en statsfinansierad organisation med en årsbudget på många miljarder kronor och ett objektivitetsuppdrag. Det framstår allt tydligare att public service-organisationerna saknar kapacitet att självkritiskt reformera sig själva. Istället använder man just de externa fiendebilder reklamfilmen gestaltar som en syndabock för sin svikande publik. Man presenterar situationen juvenilt som en kamp mellan ont och gott, där public service representerar det goda. En rimligare analys än att Vladimir Putin har manipulerat bort SVT:s publik är att en stor del av denna publik länge har varit kritisk till de val av vinklar och den nyhetsvärdering som SVT har gjort. De har bara på senare år fått allt större möjlighet att vända sig till källor man finner mer relevanta. För de journalister som länge levt och verkat i denna homogena ideologiska företagskultur verkar utvecklingen framstå som helt obegriplig. Självklart har vi ingen agenda. Jag har ju kritiserats de senaste veckorna för att vi är opartiska. Reaktionen blir därför kontraproduktiv. Istället för att fokusera på att förbättra sin produkt och trovärdighet genom att konsekvensneutralt förmedla fakta, väljer man medvetet eller omedvetet att bli mer aktivistisk, mer benägen att slåss för det subjektivt uppfattade goda och mer drivande i att lotsa sin publik till korrekta slutsatser. Vilket naturligtvis accelererar förlusten av trovärdighet och publik ytterligare. När man 2015 exempelvis väljer att hyperbolt presentera migrationsvågen som ett kompetensregn efterfrågade sannolikt en stor del av publiken en mer nyanserad problematisering och analys av ett uppfattat väldigt omvälvande skeende. När det ett par år senare visar sig att kompetensregnet på det hela taget egentligen inte existerade, så minns publiken detta. Because you know, the interwebs! Den slutsats man ville lotsa folket till var felaktig. Folket söker inte fostran. Då faller förtroendet. När man samtidigt håller fast vid ett semantiskt försvar av Gellert Tammars granskningsreportage om apatiska flyktingbarn trots en ökande mängd bevis för att man valt bort underlag som riskerade att leda till oönskade slutsatser, då faller förtroendet. När man gång på gång väljer att problematisera högerextremism, Israel och identitetspolitiska frågor men undviker att på motsvarande sätt problematisera vänsterextremism, Palestina och otillbörlig klimatalarmism. How dare you! Då faller förtroendet. För lyssnarna efterfrågar inte den fostran som man gjort till sin verkliga produkt. Putin ligger inte bakom denna förändring, det är produkten som är för dålig. Förtroende är en konsekvens av kvalitet, och detta kan ingen skattefinansierad reklamfilm i världen ändra på. I våras avslöjade Mediepodden att P3 förlorat nära 40% av sina lyssnare de senaste 3 åren. Talande nog så sa man sig inte för någon statistik på lyssnarsiffrorna för de poddar kanalen producerade. Men om man betänker vilken budget Sveriges Radio extraherar ur skattebetalarnas fickor är detta sannolikt några av Sveriges dyraste poddar per lyssnad minut. I förra veckan meddelade slutligen P3 att man lägger ner nästan alla sina program. Den kampkanalen under ett decennium utkämpat för att generationsväxla, det vill säga att bli relevant för den uppväxande generationen, har slutligen getts upp. I ljuset av att vem som helst kan välja att lyssna på vilken som helst av miljontals poddar världen över
så bör man ställa sig frågan: varför ska staten överhuvudtaget finansiera sin egen kollektion av väldigt dyra poddar för medborgarnas skattemedel? Vem har egentligen bett om detta? Alternativkostnaden är obeveklig. De pengar som extraheras i skatt för att producera dessa lyxpoddar hade medborgarna själva kunnat disponera genom att stötta eller producera de poddar de själva efterfrågar. För lyssnarna efterfrågar inte fostran. Det svenska Systembolaget är ett statligt företag med lagstadgat monopol på försäljning av alkoholhaltiga drycker. Det är även ett exempel på en annan statligt kontrollerad verksamhet som använder sina resurser för att opinionsbilda för sin egen existens. I samband med att Sverige anslöts till EU blev det enklare att föra in alkohol från utlandet. Stödet för Systembolagets monopol sjönk och var i början av 2000-talet på väg under 50%-gränsen. I samband med detta avslöjades även en omfattande mutskandal där Systembolagets butikschefer låtit sig bjudas på exklusiva resor och gåvor av öl- och vinproducenter i utbyte mot en del av de storskaliga beställningsbudgetar som statsmonopolet förfogade över. Systembolaget insåg att dess existens var hotad och inledde ett strategiskt samarbete med reklambyrån Forsman och Bodenfors. Detta är det dyraste man kan köpa i svensk reklamväg. Syftet var att vända trenden och göra Systembolaget populärt hos den svenska befolkningen igen. Som en del i detta arbete började Systembolaget även beställa stora mängder egna undersökningar om alkoholforskning som stöttade monopolets existens, vilka av många forskare tillfogades allvarlig kritik. Nationalekonomen David Sundén säger exempelvis: “Studiernas resultat drivs starkt av alla de antaganden som görs, vilka samtliga kraftigt kan ifrågasättas på ett flertal punkter. De anförda argumenten rörande kraftigt ökad alkoholkonsumtion till följd av monopolavvecklingar var avsevärt högre än siffror hämtade från kringliggande länder. Om studierna ska man utöver metodfelen även veta att Systembolaget har finansierat dem.” Man beskriver själv resultatet av detta strategiska samarbete med orden “Vi lyckades presentera tankarna på ett sätt som gjorde att fler kunde förstå, och när de förstod, då gillade de det.” Statliga företag som opinionsbildar så att folket kunde förstå. George Orwell ringde och ville... George Orwells telefon blev nyss avstängd på grund av hatbrott. Under 2017 drev Systembolaget även den politiska frågan mot så kallad gårdsförsäljning, trots att statliga verksamheter ska vara opolitiska i sin kommunikation. Man har även aktivt bedrivit lobbyarbete mot så kallad privatimport för att försvåra legitim konkurrens inom lagens råmärken. Som konsekvens ligger idag det folkliga stödet för Systembolaget mellan 75% och 80%. Detta är alltså de människor som nu förstår och gillar Systembolagets tankar. Frågan är större än de enskilda intressesfärerna. Public service och Systembolaget är två väsensskilda verksamheter, men de förenas i det faktum att det är organisationer som med olika typer av statligt stöd åtnjuter privilegier som den övriga marknaden saknar. Den som vill anföra argumentet “Hur ska dessa verksamheter kunna stå sig om de inte får göra reklam och konkurrera?” missar hela poängen. Syftet med statligt uppbackade verksamheter är att tillhandahålla service och produkter som är vitala för samhället och som inte anses kunna garanteras på en fri konkurrensutsatt marknad. Vilka dessa nu skulle vara. Think about it, supply and command. Om de produkter man torgför efterfrågas i allt lägre grad, bör det inte ingå i uppdraget att opinionsbilda för att förändra medborgarnas beteende till att passa de statsunderstödda verksamheterna. Tvärtom bör verksamheterna anpassas efter efterfrågan. Man bör reformera och omdimensionera dessa verksamheters uppdrag och produkter så att de till minsta möjliga kostnad för medborgarna utför det kärnuppdrag som i demokratisk ordning fastställts vara relevant. Faran med att acceptera att statsanknutna verksamheter tillåts bedriva opinionsbildning med de resurser de förfogar över måste ses i ljuset av vad en eventuell framtida regering som du själv inte skulle hålla med skulle göra med denna typ av befogenheter. Exempelvis
En försvarsmakt som opinionsbildar för vissa typer av krig? Ett skatteverk eller en polismyndighet som opinionsbildar för angiveri? En regering som opinionsbildar för sitt eget fortsatta maktinnehav? Tycker du det är rimligare att statliga verk, myndigheter och företag hålls fokuserade på sina demokratiskt angivna kärnuppdrag än att de tillsammans med reklambyråer arbetar för att stärka sitt folkliga stöd och bedriva opinionsbildning? Sprid, dela, prenumerera på min YouTube-kanal. Har du egna erfarenheter av statlig opinionsbildning? Dela i så fall gärna med dig av dina erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför. Jag uppskattar all respektfull kommunikation. Jag heter Henrik Jönsson och jag älskar reklam, men bara när den på marknadsmässiga villkor kommer från privata verksamheter. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.